Dagens Industri låter hälsa att Lena Endre menar att en snäll människa är en vänstermänniska. Eftersom jag är programmerare tänkte jag titta på de logiska implikationer som kommer från det. Om ett attribut gäller för alla människor väljer jag att sätta det så högt upp i typhierarkin som möjligt. Alltså, om alla människor är snälla så säger jag att det är människor som är snälla, vilket applicerar på vänstermänniskor om inget annat sägs. När man bygger en formell modell så vinner man på att vara så generell som möjligt. Om jag däremot väljer att påpeka att till exempel vänstermänniskor är snälla så är det inte omöjligt att samma kan sägas om liberaler och om högermänniskor. Men att man är specifik brukar bero på att det finns en skillnad. Här har dock jag själv fått utstå hård kritik för följande formulering. Träffar man en rimligt intelligent person är denna med mycket stor sannolikhet ateist. Den är hatisk eftersom den påstås insinuera att troende är ointelligenta. Mitt försvar till hatanklagelserna kan summeras i 3 punkter. 1. Mitt uttalande gjordes i ett sammanhang där ateister angreps och kontext kan faktiskt ha betydelse. 2. Att en rimligt intelligent människa troligen är ateist är mindre svartvitt än intelligenta människor är ateister. Eller varför inte, en snäll människa är en vänstermänniska. 3. I ett kristnormativt samhälle har ateister gjort ett aktivt avvikande från en felaktig norm. Det här beteendet återfinns ofta hos intelligenta människor. Jag skulle vilja avfärda Lena Endres generalisering som felaktig. Men det är åtminstone en positiv generalisering. Hon har inte sagt vilka som inte är snälla. Hon har ju bara sagt att de hon råkar ha i sitt politiska läger är snälla.